ser den gula bollen tillbaka. Hoppas att verktyget håller fast. Jajamän, det är in i basen. Färdiga, kör! Kom igen, grupp. Jobba på så att man tar upp och äter bollar efter bollar. Helt annan låt. De har mycket på utsläpp och som tittar ner på marken. De ser när de har backat med rätt. Sitter helt annan låt kvar. Över en minut kvar. Jag är på väg tillbaka till en minut. Där har de tagit maten. Och då har vi timmar.